tänker du när du går upp på morgonen? Jag vet inte. Jag vill inte gå till skolan. Jag vet vad som ska hända. Vad är det som får dig att gå till skolan ändå? Jag har inte bara sagt någonting till mamma. Hon säger att det är viktigt. Hur många är det som vet om det här? Hela skolan. Är det någon vuxen som vet om det? Säkert någon lärare, men ingen som bryr sig om mig. Jag förstår att det är tufft det här. Jag orkar inte mer. Har du någon gång känt känslan att du vill ta livet av dig? Varje dag. Har du någon gång försökt med det? Jag var nära, men jag har ändå inte vågat det, men det är nära nu. Men känns det värre och värre för varje dag. Jag försöker få vänner, men jag lyckas inte. Jag är helt förstörd. Jag har inget hjärta kvar. Yeah.
Jävla fitta! Du ska få ett helvete, fattar du? Victor kunde också komma. Ja. Och John. Ja. Men Lina och Amanda skulle väl också komma? Ja, vi skulle lite senare. Men vill du vara 22 då? Jag ska dit halv åtta. Ja. Men den börjar åtta. Ja, och vi där typ sex. Alltså. Ja, vi måste vara där innan. Ja, så vi fixar det. Vad fan fick du luft ifrån? Ska vi dra eller? Kan jag få komma? Ja. Och visst. Ja, ja, fredag klockan åtta. Se vart han är. Där. Tjena, det är Linda. Salida! Igår när jag och Klara satt så här vid borden utanför klassrummet så kom så här Kalle och satt sig vid oss. Så jag tror han hörde om att vi pratade om festen imorgon. Och sen när vi gick, han var typ såhär, får jag komma? Vi bara, ja. Så han ska tydligen komma. Vi sa att han skulle komma vid typ åtta, tror jag. Ja. Men vi pratar mer om det sen. Ja, tja. Jo. Är du Kalle? På imorgon så får du komma halv fem. Vi har ändrat tiden. Här? Ja. Ja.
Jag tror nog var för dumheten ni har gjort mot mig. Innan gjorde ni inte det. Ni tänkte väl inte så mycket då. Men nu förstår ni nog. Jag har alltid varit rädd för er alla. Ful, rädd, nervös. Feg människa jag har varit i hela mitt liv. Och det vet ni. Jag tänkte, hoppas ni är snälla mot mig någon gång. Men nej. Ni bara slog mig och kallade mig snorkalle, fitta, jävla hora, bögjävla och så vidare. Men ni verkade gilla det. Jag kunde inte göra något, för jag var så feg. Därför har jag tagit det här beslutet. Lika bra. Så får jag det lugn och ro. Det kanske var det här ni ville med mig. Att jag skulle försvinna. Vad fan är det? Vad fan är det?